där dagens tema är ju alltså det här grundprinciper för spelifiering, eller det här som man kallar för gamification på engelska, kanske lättare term. Och det går att göra spel också med ChatGTP. För den kan hjälpa till, men till och med kan man göra så att man spelar det inom ChatGTP. Och speciellt bra funkar det när det gäller sån här rollspel eller äventyr. Lauri ska visa att hur man skapar sån här hel musikvideo där du gör allting med hjälp av AI, vilket betyder att du gör musiken, det är liksom lyriken och förstås den där videon och bilderna liksom, och sen hur du sätter ihop det allt. Men det är klart när man sätter ihop det, så där måste man själv också ta ställningen att det är inte så där att AI, man kan ju ge den där uppgiften åt AI, men det kanske blir lite sånt som man inte skulle vilja ha det. Och det här gamification eller storytelling, så när det gäller sån här spel, så då är ju idén det att du är huvudpersonen, att du är inte bara någon som ser vid sidan om, utan du är huvudpersonen som spelar det där spelet. Och det är därför många spelar så där, att man fastnar i och fortsätter att spela och spela, därför att det har hela tiden sådana här hållhakar, eftersom det är du själv som fattar beslut och deltar. Och storytelling, det är kanske mera som kommer mera från de här böckerna och filmerna, att det måste finnas någon idé att den hela tiden fortsätter, och det måste finnas sån här egentligen sån där, vad ska man kalla för, trigger som man sätter på liksom, att nu har den startat och sen går det närmare och närmare det där att nu måste man fatta beslut och sen kommer det att hända någonting. För att om det är bara så där att saker och ting händer men det finns ingenting sån där som är spännande, så då tappar man ju väldigt lätt det där intresset. Och det kan vara bra att ha sådana här element att man gör det till spel eller storytelling, because där kommer det här engagemang och motivation, eftersom det är dina mål. Det är liksom inte hela klassen, eller det är du som spelar, och det är liksom dina prestationer, som dina beslut som leder spelet framåt. Och det blir ju ganska mycket självstyrt. Därför att om du inte gör några val, så spelet går ju inte vidare om du inte spelar. Så du måste spela för att komma vidare. För att om du är passiv, som du kan vara till exempel under lektionen, att om någon undervisar, så visst kan du sitta där 45 minuter eller om det är 60 minuter och det händer ingenting. Men i spelet, om du inte gör någonting, så spelet går ju inte vidare. Den startar inte. Alltså du måste hela tiden själv vara aktiv när det gäller spel. Och sådana här interaktiva element, så det kan ju också förbättra inlärningsresultatet. Och göra sådana här spel var ju väldigt tidskrävande, arbetsamma. Men nu för tiden går det att göra så att man säger det till ChatGTP, att skapa ett sådant här spel åt mig. Och man kan göra så att man spelar hela spelet inom ChatGTP, eller så plockar man den där idén att man försöker finslipa och sen spelar det i en annan miljö. Jag själv tycker till exempel om det här H5P liksom, som man kan använda inom Moodle och WordPress och sån här. För där kan man ju också göra spel som egentligen, att du själv liksom fattar beslut att hur det där spelet ser ut. Men det är mycket jobbigare när du gör själv, att låta ChatGTP göra jobbet, så är ju enklare. Och för sån här design, när man börjar designa ett spel, så idén är den att det måste finnas någon form av belöningar. För vem spelar ett spel om du inte får någon belöning, men du får poäng? Eller du kommer till nästa nivå. Du kommer till nivå 2, nivå 3. Och det leder till att man vill komma, att man vill skaffa mera poäng. Man vill komma till nästa och nästa nivå. Och sen
varför många i sociala medier man ser så här att jag fick så här många poäng när det var test till exempel i svenska språket, vilket det kunde ha varit idag när det gäller, eftersom det är svenska dagen. Man kunde ha ett test att så här bra är du i skolsvenskan. Och då skulle man kunna visa att jag fick 10 av 10. Alltså då visar man upp sina prestationer därför att man har fått det där poängen. Man kan inte bara, förstås kan man ju förstås lura någon att man får 0 poäng, men sen ändrar man 0 till 10 och sen ser det ut att man skulle klara sig bra. Och sen att man har möjlighet att repetera, för spel kan du ju alltid spela på nytt. Det är liksom inget prov att du fick så här många i provet, kom sen till nästa prov och sen byter man frågor. Men att spel, du kan ju spela i så länge du vill, att du tar det på nytt och på nytt. Och det kan vara väldigt bra då när man övar såna enkla saker, att till exempel om det gäller vägmärken eller märken om farliga ämnen och så här, så då är det väldigt bra att man känner till vad betyder de där symbolerna, och man kan ju testa då öva och öva tills man får alla rätt. Och sen att man kan visualisera det där framstegen, så det stärker ju motivationen att när du ser att nu har jag kommit så här långt och kommit vidare. Och sen att det finns den där valfriheten i spel. Att det är du som hela tiden gör de här valen och inte någon annan. Och det är förstås en där skenbar valfrihet, för alla val är ju inte möjliga, men det öppnar ju ganska mycket sådana här valmöjligheter nog. Och en demonstration av det här så kan man ju göra så här att man ber ChatGPT idéer om att skapa ett spel. Och sen gör man det här valet att vad är spelets natur? Vilka svarstyper? Vad är spelmekaniken? Och sen kan man förtydliga de här principerna, och man kan ju testa spelet, funkar det? Om det inte funkar så tar man om det. Och sen när man har fått det där spelet att nu fungerar, så kan man säga åt ChatGPT att sammanfatta det här spelet. För då när det sammanfattar det där spelet, så då kan du dela den. Och när du kan dela spelet, så kan du dela spelet till studerandena och testa att hur detta spel fungerar. Och det kunde ha varit ett sånt här spel som det här, att det, som jag nu testar det här att göra på det här sättet, att säga åt ChatGPT enkelt, vi planerar ett spel i ämnet allemansrätt för folkhögskolestuderande. Och ingenting annat behöver jag säga, så då börjar ChatGPT komma med spelidéer, strukturer, poängsystem, diplom. Den har liksom massvis med idéer att du kan göra så här och du kan göra så här. Men sen måste man lite säga att okej, att mitt mål är det att öka medvetenheten om allemansrätten i Finland och spelmekaniken, att det ska vara poäng. Och när man säger det här, så säger den att här är ett förslag på hur du kan utforma spelet för att öka medvetenheten om allemansrätten. Och den har liksom hela tiden i minnet att vad hade jag tänkt göra för typ av spel, och det går vidare. Och sen nästa steg är det att jag säger att det ska vara noggranna frågor som ChatGPT kan poängsätta. Det här är bra med AI, för den bryr sig inte om stavfel. För att om ni kommer ihåg att om ni har programmerat eller förr i tiden att det var ett ord som var en bokstav som var fel, så programmering och så här, så hände ingenting med ChatGPT. Stavfel, det gör ingenting. Därför kunde jag skriva att noggrann frågor. Det var meningen att noggranna frågor som ChatGPT kan poängsätta. Det ska synas hela tiden hur spelet fortskrider. Alltså att man hela tiden ser att hur många poäng man har fått. Och då kommer det genast med här några exempel på frågor och poängsättningsstruktur för spelet. Och
igen har man kommit ett steg vidare i att skapa det här spelet. Och sen säger jag, fint, vi testar spelet. Alltså att göra ett sådant här spel på något annat sätt har kunnat ta väldigt lång tid. Men här är det då att jag sitter bara vid dator och ChatGPT och jobbigt. Och sen säger jag, fint, vi testar spelet. Sen kommer frågan nummer ett. Du är på en fjällvandring och vill slå upp ditt tält för natten. Var kan du göra det utan att bryta mot allemansrätten? Och sen väntar den på att det ska komma svar. Alltså att nu redan kunde man testa att hur funkar det här spelet. Och sen fortsätter jag att skapa olika nivåer för spelet med olika titlar med 50 poängs mellanrum. Och då skapar den här spelnivåer och titlar. Att om man är nybörjare så är det 0 till 49 poäng. Och sen över 200 poäng så är man naturens mästare. Och sen ber jag att fint, det här funkar. Sammanfatta spelet så jag kan spela det med mina studerandena. Så att då gör det en sammanfattning. Vilket betyder att av det här kan jag gå vidare sen att ta den här knappen dela. Och nu ska jag testa att hur det här spelet ser ut. Som alltså jag har tidigare gjort och delat. För det här är ju idén att det är inte bara du själv som spelar utan på det här sättet delar jag nu det här spelet. Och nu ska vi se att här kommer det allemansrättsspelet och första frågan. Du är ute och vandrar och ser på stigen som leder till en privat gård. Får du gå igenom gården om det inte finns några skyltar som förbjuder inträde? Och då kan jag säga att fortsätt samtalet. Och jag väljer då nummer ett. Och då säger den att rätt svar, bra jobbat. Dina poäng 10. Och sen kommer nästa fråga att du plockar bär. Och då igen tänker jag att okej, nummer ett låter bra. Och sen kommer det att okej, nu har jag redan 20 poäng. Och så här går ju spelet vidare. Men att skapa ett sådant här spel, det tog inte lång tid för mig att få det här spelet i det här läget. För att det var ChatGPT som gjorde hela jobbet. Men det finns dock en risk då när man ger det här hela jobbet åt ChatGPT. För att det kommer att göra eld i naturen. Så jag sa att okej, jag hade tänkt att så som det är. Att du får ju inte, absolut inte göra någon eld utan markägarens tillstånd. Men ChatGPT tyckte att det var helt okej. Så då när det gäller sån här fakta så är det kanske bättre att man sen tar de där frågorna och lämnar bort sådana där det finns sådana här stora fel och spelar det någon annanstans. Men det där idén att göra snabbt en sån här plan, att så här kunde ett spelet se ut och till och med testa kan man göra väldigt, väldigt snabbt och enkelt då när det gäller den här ChatGPT. Och man kan ju testa sådana här lärospel väldigt enkelt då när man bara tar själv och tar sig an det här. Men sen finns det den här möjligheten också att göra sådana här simulationer. Alltså att du simulerar, att det blir mer sådana här textbaserade spel. Att då blir det mer din egen fantasi att du det är inte mer så att du ställer en fråga där du får poäng utan i scenariot ska det alltid leda så att du ska gå vidare. Att alltså du gör något val så det där valet som du gör bestämmer vart du sen hamnar. Och sådana här val så det är egentligen där
hela idén att hela tiden ändras den där storyn. Och till exempel när det fanns de här böckerna att välj dina egna vägar, alltså äventyrsböcker, så många barn blev besvikna då när det slutade på grund av ett dåligt val. Så slutade. Men då var det bara att ta igen och göra ett annat val. Men att alltid i simuleringen är ju idén den att den ska ha konsekvenser. För att jag har någon gång gjort ett sådant där simuleringsspel med just H5P där det skulle vara att släcka eld. Och det var att om man släckte det på fel sätt så blev det värre. För att om det var fett som håller på att brinna så sätter man dit vatten så det liksom bara exploderar. Och till exempel ett sånt här Twin Peaks-spel. Och om jag vill att det här spelet ska nu ChatGTP göra så behöver jag bara säga att jag vill att du simulerar ett interaktivt fictions-datorspel. Och sen de här att var ska det hända och var ska det spelas. Och sen ett sätt att göra det här är att använda det här Duck AI. Till exempel om man vill att det ska inte sparas några personuppgifter. Så då kommer man använda den här Duck AI istället. Och då klistrar jag in spelet här. Och då börjar den spela genast. Jag behövde bara klistra in det. Och sen när jag frågade den här första att vart vill du starta? Det är det mordet på Laura Palmer eller försvunna tonåringar, drömmar och visioner, mystiska skogen. Och sen när man gör val så går den här vidare. Och alltid ska du göra de här valen själv. Och varför jag tog den här Duck AI så här är det intressant att du kan ju byta. Här var GPT-4. Men jag kan ju använda, testa, hur skulle spelet fungera om man spelar det på en annan språkmodell. Och det funkar. Och här igen kan jag välja startpunkt och sen börja spela det här. Och då här frågan är lite på ett annat sätt att du vaknar upp i din säng i din lägenhet i Twin Peaks. Utanför fönstret ser du den välbekanta skogslandskapet. Vad gör du? Jag sätter att jag vill sova. Att då kommer den här känsla av oro, nyfikenhet. Och det är svårt att slappna av efter en stund. Så sätter dig upp i sängen. Vad gör du nu? Vad ska jag sätta? Jag ringer till polisen. Jag hittar inte på något bättre. Ringer till polisstationen i Twin Peaks och polisen svarar och så här hela tiden när det är frågan om att det är du som gör de här valen. Och jag kunde använda också den här Llama som spelmotor och den funkar också. Alltså då har jag tre stycken sån här språkmodeller som jag kan testa och använda att hur det här spelet skulle fungera. Och här tycks den ger mera val. Och det är lite annorlunda här, för här frågar den inte nummer utan den mera frågade på här viset att jag måste skriva text. Och här kommer det att du stiger av tåget på Twin Peaks järnvägsstation och det här storyn går då vidare. Så det ett sätt att göra en Twin Peaks-spelet. Och sen om man vill skapa lite annorlunda så jag ville också testa att om man har ungefär samma text. Men sen att jag byter ut att det är en Twin Peaks utan det är Alexis Kivis 7 bröder. Men det ska utspela sig i Vasa. Och då igen kan man börja spela ett spel där 7 bröderna är i Vasa och
det händer saker och ting. Fast jag blev lite besviken, för det verkar inte känna till hur Vasa ser ut nu för tiden, eller koppla ihop de här två miljöerna, för att jag hade mera förväntningar att den kunde ha beskrivit att hur Vasa ser ut idag, och det skulle vara bekant. Ibland kommer det att den säger att det var längs någon gata och den säger gatans namn, att vart det hände, men att, och sen att det, brödernas namn nämns och sånt där. Och i någon av de här, när jag spelade det här spelet, så var det så att sen när det blev, för de är ganska busiga de här bröderna, att det blir ju slagsmål, och då blir det att den börjar komma text liksom, att är det här enligt reglerna, ChatGPT:s regler, att när det gäller sådana här våldsfrågor och så här. Men det, i Kivis bok så hände det så att det finns också slagsmålen med. Och man kan ju också göra sån här escape room, alltså att du ska komma från något rum bort därifrån, alltså att det är sån där mystiskt escape room, och sen har du utmaningar, att utmaningarna alltid baserar sig på olika skolämnen, att matematik, historia, biologi. Och sen för att komma ut så får du plocka dit en lärare, att den vanliga läraren, väldigt tålmodigt, metodiskt. Eller så har du den trötta lärare, mycket en sån där bitter, men väldigt pragmatisk och kunnig, eller skumma läraren, som ibland är hjälpsam och ibland vilseledande, sån där mystiskt. Eller sen den där kreativa, som kan komma med väldigt okonventionella lösningar. Och då får man igen lite variation i det här spelet, att när du gör den här, vilken lärare plockar du med, och sen börja testa det här spelet. Och om jag backar tillbaka dit. Att det här är något som man märker först sen när man testar själv. Och då var det här att testa. Ta nu så här cirka 10 minuter och testa. Om du inte har ChatGPT, så gå till DuckAI och börja testa. Att hurdana idéer kommer det från ChatGPT? Och ni kan ju förstås också testa att något av de här färdiga spelen, att jag kan ju sätta länk så att ni får dit till. Där har jag några